Ekonomi, sms. Fredrik har ont om pengar. Nu är månaden snart slut och han har många räkningar som han måste betala. Han skickar sms till alla han känner och frågar om han kan få låna pengar. Hej! Det är lite jobbigt att fråga, men jag undrar om jag kan få låna lite pengar tills lönen kommer. Fredrik. Läs svaren från Fredriks vänner och familj. Vad svarar Felicia? Hej Fredrik, det är klart att du får låna lite. Hur mycket behöver du? Kram Felicia. Vad svarar Felicia? Hon vill låna ut pengar. Hon vill inte låna ut pengar. Hon vill kanske låna ut pengar. Hon vill låna ut pengar. Vad svarar My? Tyvärr Fredrik, jag har knappt så det räcker till min egen hyra. Nästa månad kanske jag lånar pengar av dig. My. Vad svarar My? Hon kan låna ut pengar. Hon kan inte låna ut pengar. Hon kan kanske låna ut pengar nästa månad. Hon kan inte låna ut pengar. Vad svarar Pontus? Men Fredrik, du lånade ju 1000 kronor av mig förra månaden och du har inte lämnat tillbaka dem. Men det gör inget. Jag lånar gärna ut 1000 kronor till. Pontus. Vad svarar Pontus? Han vill låna ut pengar. Han vill inte låna ut pengar. Han vill kanske låna ut pengar. Han vill låna ut pengar. Vad svarar Pontus mamma? Men lilla gubben, du måste börja spara pengar varje månad. Du kan inte låna av pappa och mig varje gång du ska betala hyran. Vi kan förstås låna ut pengar till dig, men det gör vi inte den här gången. Du måste börja ta ansvar. Kram, mamma och pappa. Vad svarar Pontus mamma? Hon vill låna ut pengar. Hon vill inte låna ut pengar. Hon vill kanske låna ut pengar. Hon vill inte låna ut pengar. Vad svarar Ted? Hej Fredrik, så kul att du frågar mig. Jag vann nämligen på Lotto förra helgen, så jag har jättemycket pengar just nu. Du kan låna nästan hur mycket du vill. Kram Ted. Vad svarar Ted? Han vill låna ut pengar. Han vill inte låna ut pengar. Han vill kanske låna ut pengar. Han vill låna ut pengar. Vad svarar Stina? Hej Fredrik, jag är osäker på hur mycket jag har kvar på kontot. Jag ska kolla i eftermiddag när jag kommer hem från jobbet. Vi hörs senare. Kram Stina. Vad svarar Stina? Hon vill låna ut pengar. Hon vill inte låna ut pengar. Hon vill kanske låna ut pengar. Hon vill kanske låna ut pengar.